Nej, jag kollar! Jag kan tjata, det skit! Adam, du kan fixa det där kreativt! Du kan fixa det kreativt! Du kan få tillbaka allt! Ja, Adam, vill inte komma på min värld sen och fixa ett hus? Oh my god! Adam, jo! Min värld är asbra! Nej, det är inte slut! Adam, vad tycker du om Minecraft? Adam, vad tycker du om Minecraft? Jätter...